Välkomna till ännu ett webbinar med oss på Strike Sales. Idag ska vi prata om HubSpot CRM som vi kallar för din intäktsmaskin. Och vi ser det som en intäktsmaskin för att vi ser ju hur man börjar använda, när man börjar jobba med ett modernt CRM-system så finns det ju fantastiska möjligheter. En av dem som jag kommer att prata om lite här också, det är ju det här med en integrerad, alltså inte integrerad utan en och samma databas. Att kunna ha en databas på ett och samma ställe och missa alla, och slippa alla missar med dålig data och otvättad data och dåliga synkningar och så vidare. Men vi går in direkt i själva presentationen och ta oss väldigt snabbt igenom den här. Ni som inte känner mig, jag heter Oliver och jag grundade Strike Sales för 9 år sedan och fokuserade väldigt mycket på sälj, sälj, sälj i början. När inbound blev en stor grej för 6-7 år sedan så hoppade jag på att bli HubSpot partner. För jag tyckte att den här förändringen som sker påverkar väldigt mycket mina dåvarande kunder som var B2B-säljare och ett nytt sätt att köpa och sälja på, och sen dess har jag varit partner och idag driver jag det här bolaget och vi är ett konsultbolag som hjälper företag med HubSpot och både marketing men framförallt CRM-delen skulle jag säga, vilket dagens webbinar fokuserar på. Jag är en säljare som har jobbat med det här sedan jag var typ 19-20 år och som har lärt mig väldigt mycket marknadsföring, vilket jag är glad för. Och det är de här två världarna vi ska försöka få ihop här nu i dagens presentation. Välkomna hit ni som har varit med förut och välkomna alla nya. Det är ganska många nya och jag skulle gissa att det här är kanske det topp 3 i alla fall bland de webbinar vi har haft på intresse och också på vilka som har dykt upp, vilket är jätteroligt. Men om vi börjar med att kasta oss, vi hoppar rätt in i det här. Vi ska hålla oss till 20 minuter och sen har vi lite Q&A på det. Så att, nu är det ju så här att det är 2019, vi går in i 2020. 2020 har ju alla pratat om under många år och vad som ska hända då. Det som händer är att vi måste bara titta på det här med hur vi prospekterar, hur vi jobbar med försäljning på ett modernt sätt. Och jag ser ju egentligen HubSpot CRM, och när jag säger CRM så menar jag hela plattformen, som ett verktyg för prospektering. Och bara integrationsmöjligheterna du har i HubSpot där du kan få in alla möjliga verktyg och system och samla dem på ett och samma ställe och koppla det till en gemensam databas är ju fantastiskt. Men sådana här saker som att du kan se besökare på din hemsida i realtid via HubSpot. Du kan filtrera naturligtvis som du kan i alla CRM, men du kan filtrera på online, offline aktiviteter, på möten, på öppnade mail, på CRM-dokument som har skickats ifrån CRM, hur mycket tid de har till och med på att läsa varje del av din PDF eller ungefär. Det finns jättemycket filtreringar att göra på. Så att ni som har jobbat i CRM, ni vet att alla de här listkriterierna där man bygger lister, allt det där är baserat på väldigt mycket aktiviteter som besökarna eller kunderna har gjort själva eller sånt som ni aktivt har gjort. Så att du kan bygga de här listerna och filtreringen på till höger och vänster på ett väldigt, väldigt komplext sätt. Du får via HubSpot CRM tillgång till kundernas LinkedIn-profiler. Det är en av integrationerna. Vi kör ju Sales Navigator på Strike Sales. De flesta av våra kunder kör också Sales Navigator. En kommentar där. Sales Navigator Team-versionen om du ska kunna integrera. Det är ju inte full integration, men du får tillgång till. Du kan liksom jämföra data mellan LinkedIn och HubSpot så att du får aktuell data rätt in i CRM-et. Du får notifieringar dagligen ifrån CRM-et på vad som har hänt, hur de har interagerat med ditt innehåll, med dina mejl. Kan dra ut rapporter väldigt, väldigt enkelt på det. Och liksom för att komma igång med CRM-et, det är inte ens en timme som det står, det kan komma igång på 10 minuter. Sen kan du bygga det och växa med det, vilket jag också tycker är väldigt, väldigt fördelaktigt med HubSpot CRM. Du kan gå in på en gratisversion eller du kan gå in på Enterprise-versionen som har all funktionalitet och du kan växa i den takt du vill. Så det är inte längre ett CRM bara för små företag eller medelstora eller stora, utan det här är faktiskt ett CRM som funkar över de absolut största företagen. Och vi alla HubSpot-vänner som lyssnar på det här, hoppas jag, vi har ju kunder som kommer från både Microsoft och Salesforce som tidigare inte skulle byta till HubSpot, som har gjort det de senaste 2-3 åren i och med utvecklingen i detta CRM-et och så långt som man har kommit med HubSpot. Och väldigt enkelt, så här ser det ut. Och det kommer vara några screenshots. Jag kommer inte dema CRM-et idag, utan jag kommer gå igenom och visa lite hur det kan se ut. Det här är en tidslinje. I mitten ser ni en tidslinje som man kan filtrera på aktiviteter. E-post, möten, klickade länkar, besökta sidor på sajten, landningssidor, formulär. Allt du kan tänka dig på en hemsida.
Och allt du kan tänka dig i traditionellt CRM kan du välja att filtrera i den här vyn så att du ser hur många gånger de har öppnat mejlet, vad de har klickat på, hur länge de tittade på olika sidor i din PDF och så vidare som jag började med. Till vänster har du kontaktkortet och till höger så har du då kopplingar om det är så att du har ett företagskort eller en affärsmöjlighet som i Hubspot heter Deals. Och det ser exakt likadant ut. Om jag skulle klicka på en deal nu, en affärsmöjlighet, så skulle det se likadant ut, men dealen skulle vara i mitten. Så att jag utgår hela tiden ifrån där jag är just nu, men jag känner igen mig i gränssnittet hela tiden. Och som ni ser här uppe så kan jag då ta anteckningar, högst upp i rad står notes, e-mail, så jag kan ta anteckningar. Jag kan mejla kunden direkt härifrån, jag kan ringa kunden med IP-telefoni och jag kan skapa mina tasks, alltså att mina att göra uppgifter på ett och samma ställe. Och samma sak till vänster så ser du ett kort på den här personen och här kan du också då logga olika aktiviteter eller i realtid skriva mejl eller ringa direkt ifrån CRM. En sak som är väldigt bra och väldigt tidsbesparande, för jag tror väldigt mycket på det här att automatisera, att jobba effektivt och jobba framtidssäkrat, att inte sitta och jobba som säljare i väldigt många år innan jag startar mitt eget bolag. Och frustrationen, ni som jobbar som säljare eller säljchefer som sitter där och kan identifiera med frustrationen, där man liksom, det är segt, det funkar inte, det är dålig data, det finns inte så mycket automatisering. De här e-postmallarna som finns i HubSpot, de är dels personifierade, ni har säkert sett dem, blivit utsatta för dem, många av er. Gör man det på smart sätt så är det relevant, gör man det på dåligt sätt så är det bara irriterande. Men du kan alltså personifiera på vilken nivå som helst. Du kan ta ett förnamn, efternamn, vilket företag personen jobbar på. Om de har svarat på någon speciell fråga, ett formulär, om de har fyllt i ett fritextfält. Alltså alla de här, den här informationen kan du använda när du mejlar till dina kunder. Så att istället för att skriva förnamn, efternamn eller det här företaget eller titeln på personen, då kan du automatisera det automatiskt. Du kan koppla informationen till vad den här personen tidigare har gjort. Alltså de har besökt vissa sidor, de har interagerat med ditt innehåll på ett eller annat sätt. Kan du lägga in det automatiskt i mejlet. En annan cool funktion som är till viss del e-postmallar, men lite mer vad ska man säga, begränsad version, det är snippets, alltså det är små textrader. Så tänk att du skriver ett mejl som är på 3-4 rader och du skriver det 10 gånger, 50 gånger. Då kan du lägga in en snippet som det heter. Det är en copy-paste där du bara in i ditt mejl. Så att du kan ha en färdig rad på en färdig del av ditt mejl som du alltid avslutar mejlet med eller börjar mejlet med. Den kan också klippa in så att du slipper skriva om det här hela tiden. Så att tidseffektiviteten som du har och tiden du sparar på att kunna göra riktiga säljrelaterade aktiviteter, det är enormt om du använder det här. Du kan lägga in video. Videoprospektering är någonting som vi kanske till och med borde ha en separat webinar om. Vi ser själva hur vår konvertering skjuter i höjden när vi kör videoprospektering. Vi ser andra kunder som börjat testa och jobba med videoprospektering att det gör en stor skillnad. 30 sekunders video istället för 8 mejl. Det är en jättestor skillnad. Det blir personligt. Det här är video. Ni ser mig prata, ni kan ställa frågor. Så att video integrerat i dina e-mailmallar är också en grym möjlighet att kunna jobba liksom ytterligare vidare med mailfunktionen. Den här är ju någonting som, jag ska säga att det här kanske är den anledningen till varför jag hoppade på HubSpot för 8 år sedan själv. Just den här möjligheten att jag kan sitta vid min dator och så poppar det upp en notifiering i min webbläsare på att Kalle Kula på företag X just nu läser mitt mejl som jag skickade för 2 timmar sedan. Eller så är Kalle inne på våran hemsida och tittar på tjänstersidan. Eller så gör han någonting annat. Eller så är det någon annan som är inne. Alltså, de här, och du kan naturligtvis styra dem så du behöver inte få upp alla aviseringar om du inte vill. Du kan välja specifika bolag, specifika kontakter beroende på hur du som säljare jobbar regionsbaserat eller branschbaserat. Men du får notifieringen i realtid. Och den här har jag pratat om förut tror jag. Jag har gjort det här ett par gånger. När jag har jagat en person som inte har liksom haft tid eller möjlighet att svara på mina mejl eller mina samtal. Så poppar upp en notifiering. Då ringer jag och så svarar hon. Och så har vi en dialog. Och jag vill inte ens säga att jag har sett att hon är inne på sajten. Men det är då jag tar den för då sitter hon vid datorn. Och då har möjlighet att svara. Så att använda den klockrent. När öppnas dina mejl? Vilka sidor tittar kunden på? Du kan ladda upp PDF-er, dokumentation i HubSpot som du sen skickar till kunder. Och där kan du också se hur många av de här specifika PDF-erna konverterar. Och vilka konverterar bäst. Vad tillbringar kunderna mest tid med att läsa? På vilken offert eller vilken PDF tittar de mest? Och alla de här sakerna är ju sånt som underlättar i ditt arbete såklart.
Sen en annan grej som är jäkligt cool, mötesbokningar och automatiseringar. Jag var lite tveksam i början till den här funktionaliteten. Jag tycker så här att om du som säljare försöker få till ett möte med en kund, så kanske det ligger i ditt intresse att försöka hitta en tid och inte att kunden ska gå in i din kalender och hitta en tid för att du är så jäkla upptagen som säljare. Men grejen är så att om man vänder på det här resonemanget så tänker man så här: om en potentiell kund är väldigt fullbokad och ont om tid och får en länk där det finns 6, 7, 8 tider som man bara kan klicka på för att bekräfta att det funkar för mig också. Och det som händer sen, det är ju då att du kan koppla din Office 365, du kopplar din Gmail till HubSpot. Det skickar sen automatiserade bokningslänkar till din och till kundens mail. Så att du som kund går in, du får ett mail från mig. Klicka på länken, du väljer en tid, sen får jag en mötesbekräftelse som kommer rätt in i min kalender och du får en bekräftelse som kommer rätt in i din kalender och sen ligger bokningen där. Helt automatiserat utan att du behöver göra något manuellt arbete. Det finns också en Zoom-integration som vi använder. Vi kör ju Zoom, vissa kör ju Skype eller Teams heter det ju nu. Microsoft Teams, finns lite olika versioner. Vi kör Zoom, det innebär att när jag skickar mina möteslänkar så kommer det automatiskt en Zoom-inbjudan i den länken så att man kan köra ett online-möte. Så att mötesbokningar och automatisering är ytterligare en väldigt, väldigt stark funktionalitet som du har i HubSpot. Och redan på instegsversionen av CRM, så att du behöver inte köpa någon Enterprise-version för att få den här funktionaliteten. Offerter och avtal, det här är också någonting som har förändrats väldigt mycket. Jag kommer inte ihåg när jag senast satt face to face med en kund och handskrev på ett avtal. Alltså hela den processen fram till man signar avtalet, ja men då träffas man och har diskussioner och träffas fysiskt. Men när allt är klart så är det egentligen bara ett avtal och en offert för mig är nästan samma sak. Det handlar om att summera vad man är överens med kunden om och skicka det i skriftlig form. Och varför ska man då träffas och skriva på med papper och penna när man kan klicka på en länk 3 gånger och så har du undertecknat det. Vad händer då? Jo, du kopplar dina produkter som ligger i HubSpot. De kommer rätt in i offertmallen. Du kopplar dina priser, de kommer in i offertmallen. Du kan ha liksom rabatt. Du kan ha momsatser, du kan sätta upp det antingen direkt i HubSpot eller via tredjepart. Och det finns ju verktyg som OneFlow till exempel som vi jobbar med, där man kan jobba med offerthantering och e-signering. Det finns e-signering direkt i HubSpot. Oavsett hur du väljer att göra det så kan du göra det direkt eller via tredjepart. Och det är 3 klick och sen är det klart, det är signerat och klart. Du får ett ex av avtalet, jag får ett ex av avtalet. Och så arkiverar vi det i den här digitala världen vi lever i. Så att offerter och avtal, ytterligare en del som är väldigt, väldigt lätt att jobba i. Den här är kanske den viktigaste. Jag ska säga så här, jag vet inte hur många kunder och projekt som vi har suttit i. Där man har den här utmaningen att man sitter med Salesforce och HubSpot. Man sitter med Dynamics och HubSpot. Man sitter med Lime och HubSpot. Man sitter med SuperOffice och HubSpot. Det finns massa olika serier. Men tänk om du kunde få allting delat på ett och samma ställe. Så att jag menar, när vi säger alla, då är det försäljning, det är marknad, det är ledningen, det är leverans, det är produkt av den, det är konsultbenet. Vi jobbar mycket mot IT-bolag där man har konsulter som man skickar ut. Ja men då kanske konsultchefen vill kunna komma in och titta på vilket avtal man har signat och så vidare. Och det som är viktigt att känna till är också att licensmodellerna för HubSpot, du behöver inte köpa någon dyr licens för att få ett så kallat tittkonto, utan du kan ha gratis CRM-licenser som gör att du kan släppa in 50 personer på bolaget med en gratis CRM-licens där de kan titta på vissa delar i HubSpot, alltså data som ligger i databasen utan att du behöver betala för det. Vill du ha lite så här coolare funktionalitet och automatisering och sånt, ja men då är det betalversioner, men du behöver inte ha fullt betalande för alla hela bolaget för att nå ganska bra funktionalitet redan från början. Så jag tycker så här, varför har olika system, eller framförallt varför har olika databaser om man inte måste? Vi jobbade med andra CRM tidigare fram till för ett par år sedan. Sen landade vi att nu när HubSpot CRM är så pass bra, det finns ingen anledning att sitta med dubbla. Det är klart, är du ett bolag, jag har sagt det förut, är du ett globalt bolag med 50 kontor runt om i världen som styrs från andra länder där du är superenterprise? Kanske, men då kan man använda CRM som en prospekteringsdel innan det stora jätte SAP CRM till exempel. Så det finns alltid möjlighet att passa in det här, man tänker modernt och smart. Hantering av säljprocessen, och det här är verkligen från lead till betalning. Numera då från den 1 november så har HubSpot i CRM:et släppt, i professional-versionen släppt en betala nu knapp som är kopplad direkt till CRM:et. Så via Stripe så kan du alltså sköta kortbetalningar
Nu köper man kanske inte saker för en halv miljon, för 3 miljoner med kort, men det kan vara så att man kanske säljer en utbildning, en workshop, en enklare analys för några tusenlappar. Då kanske man ska lägga upp det på sin hemsida och så kan kunden gå in där, klicka 2 gånger, betala med sitt Visakort och sen får man en analys på mail. Automatiserat. Så att marknad och sälj jobbar ju fortfarande tillsammans, det vet vi ju. Men idag är ju marknad väldigt mycket involverad i slutet på säljprocessen. Sälj är lika mycket involverad i början på säljprocessen. Så att kunna jobba tillsammans hela vägen från ett potentiellt lead till en faktiskt stängd affär. Och som jag sagt tidigare, online och offline. Det är, jag går på fysiska möten, det går ett mail från marknad. Vi har ett webbinar, någon inne på hemsidan. Och sen så tar jag, käkar jag lunch med samma person igen. Det är online och offline. Allt det här ser du i tidslinjen i HubSpot. Och kan dra ut rapporter på, kan automatisera och mäta på. Offerter och avtal har vi pratat om. Sköter du direkt i HubSpot, automatiserat. Och du kan faktiskt då, precis som jag började med här, gå hela vägen till att faktiskt stänga en affär och ta betalt i HubSpot. Det är riktigt coolt. Alltså, och det, B2C och B2B, det vet vi ju. Det håller på att närma sig i en jäkla rask takt. Så att B2C-beteendet i en B2B-värld, de börjar liksom bli väldigt, väldigt lika. Och det är ett bevis på det att HubSpot faktiskt har lagt in en betala nu-funktion i ett CRM som är utvecklat eller som till 70% är B2B-kunder i dagsläget. Sen är det ju den här, alltså om ni tänker hela kundresan. Och då tänker vi från ax till limpa. Vi tänker från ett första besök på hemsidan. Från ett klick på ett inlägg på LinkedIn. Eller på Twitter. Eller på Instagram. Eller på Facebook. Till en stängd affär. Till leveransdelen av säljprocessen. Till customer success. Ni som jobbar med det. Det vill säga kundvård. Och medförsäljning. Till den här evangeliststadiet. Som HubSpot definierar det som. Hur kan du få din kund att bli en promoter. Och lyfta ditt varumärke. Så att du kan göra ännu fler affärer. Med fler kunder. Hela den här processen kan du hantera. På ett och samma ställe. Du jobbar med nya kunder. Befintliga kunder. Du kan ha parallella säljprocesser. Vi jobbar ju med en process internt på Structure som är våran SDR-process, det vill säga prospekterings- och leads-processen. Det är en säljprocess i vårat CRM som vi har satt upp. Det innebär att när du har tagit igenom de här 5 stegen som krävs innan det bokas ett möte med kunden, för vi vill träffa våra kunder, då när du har dratt den här sista steget i säljprocessen till bokat möte, då automatiseras det så att då åker den här dealen, affärsmöjligheten i HubSpot, in i en ny säljprocess som är den riktiga säljprocessen där jag eller andra här som är ute och gör affärer träffar kunden och driver den här affären vidare. Så att befintlig kund, det är inte samma säljprocess som helt nya kunder, hantera det parallellt och du kan dra ut rapporter på alla de här. Och det här med tänk prospektering som en process, alltså SDR-processen, det är en separat process. Ni som har köpt Salesforce eller andra system, ni vet att den kallas för leads-delen i CRM:et innan man kommer in som en opportunity då. Samma sak. Men automatisering återigen då, att liksom lägg fysiskt mänskligt jobb där det är viktigt, men automatisera allting annat. Det är extremt, sparar så mycket tid så det är helt sjukt. Väldigt snabbt och rappt, och jag tänkte faktiskt att i och med att vi har ett gäng som är med och lyssnar här nu så öppnar jag upp för frågor kring CRM:et. Och lite så här best practice och hur skulle vi kunna tänka eller ja, lite Q&A precis som vanligt. Innan vi gör det så vill jag bara flagga för att vi kör den 15 november, fredag, nästa webinar. Då kommer vi prata om den ideala kundprofilen. Den ideala kundprofilen är alltså vilka är våra kunder, hur hittar vi våra kunder. Hur når vi dem? Hur får vi dem att göra det vi vill att de ska göra? Så att, jobbar ni mot rätt kunder eller känner ni att det finns utmaningar och kunna definiera exakt vilken målgrupp som är relevant för er? Och då pratar vi både på företagsnivå och det som man inom marknadsföring kallar för personas. Men alltså stakeholders, kontaktpersoner kommer vi att prata med 15 november. Så se till att anmäla er på det och delta där. Jag hoppas att det kommer bli en intressant dialog också. Sen vet ni ju, nu börjar vi närma oss slutet av året. Det som vi har kvar nu, vi kommer att prata om bland annat då sales enablement content, alltså innehåll. Hur kan vi ta fram innehåll, mail, presentationer, referenscase som vi kan sätta i händerna på säljarna. Därför vi ser, vi hade ett annat webbinar där vi pratade om content och därför är det content värdelöst tror jag det heter något sånt här. Det var också väldigt populärt, men hur kan vi ta fram innehåll som säljarna faktiskt vill använda? Det är ett webbinar vi kommer ha och sen kommer vi fortsätta prata om
definiera det här med SDR. Vi pratar om det här med sales development-rollen, som är den här moderna innesäljarrollen, som är marknadsförare och säljare, som är klistret mellan sälj och marknad. Och sen kommer vi avsluta med, vad hittar du de här? Hur hittar du dem? Hur ska du tänka när du rekryterar dina SDR? Perfekt. Då går vi in på ett gäng frågor vi har fått då. Då ska vi ta första frågan. Hur kan jag skapa en offert i Fortnox, spara ner den i datorn, ladda upp den i HubSpot och kunden sen signerar? Ja, i det fallet, om det inte är så att du hittar en integration, som jag är lite osäker på just Fortnox, allt går ju. Out of the box är ju ganska många, men Fortnox vet jag inte. Men om du väljer att göra manuellt som du gör nu, då behöver du egentligen bara omformatera det här, den här offerten till en PDF. Ladda upp PDFen och sen skicka den till kunden för signering. Och det finns funktionalitet i HubSpot så du kan göra det, det med. Och det är bara att googla liksom exakt hur du sätter upp det. Men Fortnox vet jag inte, men har du bara en PDF, upp i CRM:et, skicka för signering. Och sen så kommer den trackas och signeras av både dig och mottagaren. E-signering i HubSpot, är det mobilt bank-ID eller manuell? Är det inget mobilt bank-ID i dagsläget, utan det är en vanlig, det finns ju massa tjänster, det finns ju OneFlow, vad heter de här, ja, det finns en uppsjö, de funkar på samma sätt. Du skickar en PDF och sen så klickar du signering, så har du ett fält där du signerar och sen är det digitalt spårbart, men ingen bank-ID i dagsläget i HubSpot-signering. Erbjuder ni längre HubSpot-utbildningar? Vi korta, långa workshops, utbildningar, implementation. Vi hjälper våra kunder att jobba så optimalt som möjligt i HubSpot. Så att om du vill, dra ett mejl till mig, André, efteråt. Jag tror jag har din uppgift annars. Men mejla mig så tar vi ett samtal 10 minuter på telefon. Så snackar vi om vad du har för behov och så tittar vi på det. Men absolut gör vi det. Det är helt klart. Men och sen kommer en fråga till då. Men SDR-processen, det har inget med lead status att göra, frågetecken, utan ni kör det med hjälp av en deal pipeline som ni kallar för SDR. Precis. Nu blir det lite så här, om man inte använder HubSpot CRM idag så känns det som lite väl nördigt. Ni som använder HubSpot, så är det funkar ju som så här, HubSpot är uppbyggt med, det finns en säljtavla som i HubSpot CRM heter deals. Och sen finns det lead status. Den kan då vara working, new. Det finns lite olika nivåer. Sen finns det dessutom i HubSpot life cycle stage. Vilket kan göra det lite komplicerat. Så att vilken ska man använda? Av den enkla anledningen så är svaret till dig Ludvig. Att vi har valt för visualiseringens skull att bygga en deal pipeline för SDR. Så vi har en säljprocess för SDR. Det första är MQL. Eller ett steg in MQL. Så att vi kan ha ett prospect som inte är ett kvalificerat marknadslead, men som ändå ligger med som första fasen i säljprocessen. När det blir ett MQL, antingen via aktiviteter som personen själv har gjort eller via våran SDRs aktiva bearbetning, hamnar som en MQL. Sen går den från MQL och så är det 3 eller 4 steg till det blir ett bokat möte. Så att då kan du gå in visuellt och se hur många har jag kontaktat och ska återkomma till. Hur många har jag inte kontaktat men ska jag kontakta. Hur många har jag en dialog med och hur många är i bokade möten. Så att jag rekommenderar starkt att man kör en deal pipeline istället för att använda lead status och sådär. Men det som är allting annat i HubSpot. Ska man använda lead scoring eller ska du basera aktiviteter på vad personen har gjort som leder till att man blir ett MQL eller ska du poängsätta. HubSpot är ett fantastiskt verktyg men det kan också kännas lite komplext om man inte riktigt har en tydlig plan för hur man jobbar med det. Så jättebra fråga, men en stark rekommendation. Deals. Vill du veta hur man gör en deals-tavla? Dra ett mejl till mig så kan jag skicka en skärmdump så kan du se hur vi har gjort det. Och så kan vi ta ett samtal om det. Men jag skulle definitivt deals-pipeline, inte använda lead-status. Hur säljer man in detta i bolaget? Ja, Therese. Man säljer in detta genom att sälja in det som ett verktyg som behövs för att göra lönsammare, bättre, större och fler affärer. Därför att det du säljer in det som, det är du säljer in det som en effektivitetslösning. Alltså du hjälper säljaren att jobba smart med sin tid. Idag finns det undersökningar som visar, jag har dratt en siffra förut, jag har inte exakt i huvudet, men att man lägger ungefär 30% av sin tid som säljare på säljrelaterade aktiviteter. Det betyder att man lägger 70% på annan, ursäkta svenskan, men skit som man inte borde hålla på med.
för att det är systemen och processerna inte riktigt är uppbyggda och framtagna för att stötta säljarna. Utan så ofta är det så att man ska rapportera till sin säljchef och till högsta ledningen för att de ska ha koll på vad man gör på dagarna. Och det, jag är säljare själv, det är värsta jag vet. Jag har aldrig jobbat så mycket i CRM som jag gör i HubSpot CRM, därför att det jobbar för mig. Jag jobbar inte för CRM:et, och det är stor skillnad. Så att, vill du göra, sälj mer, gör bättre affärer. Ha koll på siffrorna, mät vad som händer på dagarna på ett proaktivt och digitalt sätt. Ja, men, så ska du sälja in det till ledningen. Som ett säljinitiativ. Liksom. Hela marketingdelen också. Det handlar också om försäljning. I gratisversionen, hur behandlar man sekretessen? Vem har tillgång till vår information? Som har nu är vi lite inne på GDPR. Det är inte minst yrke, det andra på det här bolaget som är bra på GDPR. Men det som finns i HubSpot out of the box är möjligheten att välja vilken typ av GDPR-väg man har valt. Det finns ju lite olika vägar att välja där som innebär att man har rätt att kontakta kunder som inte vet vem du är. Ett av dem är ju till exempel legitimt intresse, och det handlar ju om att det är kunder som skulle kunna vara eller borde vara intresserade av det man säljer för att de är rätt målgrupp och rätt bolag med rätt utmaning och rätt behov. Men just det här sekretessen och liksom hur man säkerställer. Jag skulle säga så här, är ni osäkra på hur ni kan använda det här? Jag fick den här frågan av en annan kund också. Vi fick den frågan, kan inte ni på Bootstraxes godkänna att vi kan mejla era kunder ifall det skulle dyka upp någonting? Och det kan ju inte vi göra såklart, utan vi hänvisar ju till GDPR-informationen som finns på HubSpots hemsida. Men det är en out-of-the-box GDPR-funktionalitet som finns i HubSpot när man börjar jobba med det. Så alla formulär till exempel och sådär, det måste man klicka i då att man godkänner GDPR. Mail som skickas. När du skickar ett mail första gången i CRM:et till en kund som inte vet vem du är, då måste du som skickar mailet välja: varför har jag rätt att skicka mailet? Så den funktionen, du kan inte maila annars. Du måste välja en GDPR-anledning till varför du ska maila den här kunden. Och då är det ju ditt ansvar att säga att amen, jag tycker att de borde få den informationen för det är relevant. Så att du kan inte maila utan att välja varför du ska maila dem. Nej, sen hade vi ingenting mer. Men vi hade någon som hade en halv mening där. Jag tänkte att jag skulle fråga Ludvig som frågade om SDR-processen. Du skrev också, jag kan... Okej, den hängde ihop. Jag kanske missade något, men det var SDR-frågorna. Bra. Det var frågorna. Är det någon som har någon mer så skriv den nu. Annars så har det precis poppat upp en fråga på skärmen. Använder du HubSpot CRM idag? Ja, nej. Vet ej. Nu tror jag att den har tagit över hela den skärmen, men det är anonymt, så att, välj, det är intressant för oss att veta bara. Och återigen då, nästa vecka kör vi igen, nytt webbinar. Ni som har frågor, André, du som ville snacka lite om utbildning och sådär, dra ett mejl till mig, kontakta mig efteråt så tar vi ett samtal. Vi hade en fråga till. Hur säkra är vi på att information inte hamnar i orätta händer? Hur menar du med den frågan? Är det samma som det här med sekretessen tidigare? Liksom, hur vet vi att datat inte kommer i fel händer egentligen? Ja, alltså, det enda man kan säga det är väl att man får ju lita på att HubSpot, precis som alla andra CRM-leverantörer egentligen, att HubSpot som företag har så pass, alltså så många tusentals kunder runt om i världen, så att skulle det komma ut att det läcker information, det ska inte vara så bra. Därför har ju de bland annat, nu har inte det med CRM att göra, men därför har HubSpot CMS, alltså webb, du kan hosta din hemsida på HubSpot. Därför trycker de väldigt mycket på hur säkert deras CMS är, till exempel jämfört med WordPress och sådana här gratisversioner som har jättestora luckor i säkerheten. Så att, men återigen, så här, säkerhet, sekretess och sådär, det är ju ingenting som jag kan ta ansvar för som partner, utan det är att gå in på HubSpots hemsida, läs det, de har jättemycket, om man... inte något bättre för sig kan man läsa juridiska GDPR-texter. De har jättemånga sidor om det. Jag har faktiskt inte läst dem själv, men jag har säkerställt att de gör det de kan och liksom är compliant på de bitarna de behöver vara. Grymt. Tack för att ni dök upp. Jättekul med så bra anmälningar. Det känns som att vi har en röd tråd här i form av prospektering, CRM. Alltså det är väldigt mycket säljfokus. Vi blir jätteglada över det, och vi ser också att de ämnen som vi trodde skulle vara mest intressanta faktiskt är det också. Så vi jobbar vidare och försöker att planera ännu mer framöver här kring de här bitarna. Så glöm inte då, SDR, Sales Development-rollen,
kommande två av de här tre webbinarierna som är planerade just nu. Och det tredje är då, hur kan vi då skapa innehåll som säljarna kan använda i säljprocessen, som inte är marknadsmaterial. Så grymt, återigen tack för att ni var med, och hör av er till mig på mail och telefon som kommer här om ni vill bolla och diskutera de här frågorna. Grymt, ha en fantastisk tisdag, så hörs vi nästa vecka.